Hej hej! Och välkomna ska ni vara till en helt ny video här på vår kanal! Fippit, vart är du någonstans? Jag är här nere! Och musiken är fucking hög, jag måste säga. Så, hej! Hej, vet du vad, mormor? Jag ramlar ner för trappen! Men ja, lille gubben då, det har vi sagt, du ska ju trappa ner. Jag hittar en ölflaska. What the fuck är det här? Nu måste jag sänka volymen. Hey, morfar, aj! Jag öppnade dörren i mitt huvud. Det gjorde du, ja. Åh, vad det är långsamt. Nu tar vi höftproteser och går vidare. Jag hittar en flaska! Ja, det. Jävel. Unge, det är jag som är unge. Oj! Jag försöker hitta. Vi ska se om jag kan hitta en liten kastkniv. Ja, men lille vän, du ska vara snäll. Oh, fan, jag hittar en kastkniv. Jag hittar en kastkniv, Momo. Vad har du gjort med den? Jag är morfars gamla världskrigsatteraljer. Momo? Ja, det är jag det. Vad är du? Jag är på toaletten. Är du inne? Eller ute, eller runt omkring. Fan. Jag letar ju upp dig, Momo. Det låter som att du är i trädgården, Momo. Det skulle jag aldrig vara. Kolla bakom dig, Momo. Nej, jag ska inte kolla bak. Aj! Jag missade dig! Du är så dålig. Fan! Du tittade, du skulle titta bakåt när jag kastade ju. Ja, jag tittade ju bakåt. Jag har ju ögon i nacken. Nej, jag skulle träffa dig med i huvudet. Ja, men du är dålig. Amen! Momo, jag tappar kastkniven nu borta ju. Momo! Det är för att du är jättedålig, min unge. Ja, kolla här, Momo. Vill du ha en fup? Nej, jag... Aj! Du fick en fup i ansiktet! Du blir ännu fulare nu! Inte full, men ful! Ja! Jag är gammalt e-sportproffs, jag kan bort... Jag kastar dig på foten! Nu kan du inte sparka mig! Nu kan du inte sparka mig! Jag springer upp på trappen här! Jag däbbar, mormor! Jag däbbar! Du får inte spela Fortnite, har vi sagt. Det är för våldsamt för dig. Nej, det här är dab. Weehoo! Oj. Men det är väl samma sak. Jag kan ingenting. Momo! Vattnar du blommorna nu? Menar, ditt lilla päronfoster. Nej! Momo! Vad fan? Jag menar, aj! Oj. Lilla hål. Momo, jag skulle kasta sak på dig och det hände inte ett skit för jag missade. Det är för att du är dålig. Kolla här, Momo. Kan vi spela frisbee, du och jag? Weehoo! Ja, men jävlar! Låt mig vara! Momo, jag hittade nyckel i papperskorgen. Har du lagt den där? Ja, det var där jag hade lagt den. Åh, kolla här! Har du, Momo, när jag var liten, då gick det ett program på TV som heter Cosmos. Har du sett det? Du är fortfarande liten. Men jag var mindre. Ja, men ditt jädra as! Ja, det var kosmosmössa! Åh, jävla flyger! Varför flyger jag? Momo? För du är en flygande unge. Momo, jag är grön! Det är grönt här. Momo, jag spassar det, Momo! Varför ligger... Så. För dig. Nej! Lille vän. Åh, kolla här vad jag hittar. En panna. Det är kosmoshuvudmössa! Ditt lilla as, jag är rädd för dig. Momo! Momo! Ja, det är nej, jag som är jag Momo. Tappar min kosmosmössa, fan. Jag ska berätta för din mamma vad du håller på med. Min mamma är din dotter, din dum jävel. Du är inte min dotter. Momo! Aj! Mamma! Lilla Ars, nu kommer du hit. Till Momo! Ditt lilla äckeltrack. Du är taskig nu. Nu är du bara taskig faktiskt. Hej, hej. Ja, prutt på burk. Aj, ditt jädra as. Prutt på burk. Lukta skurk. Prutt på burk. Den luktar skurk. Kan jag få plocka upp skeden, fan? Och boom. Det är inte en sked, din dum jävel. Det är en slev. Rätt på huvudet. Momo. Boom. Ja, rätt på skallen. Hål.
känna. Jag har jätteont. Momo mår inte bra i huvudet. Momo har problem i huvudet, ja. Jag hittar nyckel. Jag tittar fast i dörren. Du är så duktig, du. Tack ska du ha. Äventyr. Ja, det är jag faktiskt. Ont i huvudet har jag också. För jag pratar väldigt ljust idag. Aj! Ja, mamma gjorde... Mamma... Jag gjorde en bakåtvalt, mamma. Du är så duktig på att flyga, du. Ja, men vad fan, mamma. Du ska ju inte döda mig. Kom in. Oj, aj, aj. Aj, aj, aj. Jag gick in i soffan. Mamma, nu går jag och ringer SOS. Det tycker jag du ska göra. Nu går jag och ringer SOS, för det är något problem med dig. Du har problem. Ja, jag tror inte bara jag som har problem. Mamma, har du inkontinensbesvär? Ja, jag kissade i domman. Ja, det hörde jag faktiskt, mamma. Nu har jag problem med blåsan. Ja, det är inte det enda jag har problem med. Hörru, du, ta din gamla soppskrev. Wihoo! Ja, rätt lilla i skallen! Ja, det gjorde ont på dig faktiskt. Jag måste vattna blommorna. Nej! Jag vet inte varför. När ungen försöker döda mig måste jag vattna blommorna. Jag kan säga så här. Att jag hoppar väldigt långt för att vara så liten. Du är liten. Du ser ut som Chris Wimpy. Boom! Aj! Momo! Nu gick din tekanna och trasig också. Aj! Jag ska vattna här, säger du. Det låter konstigt när du sparkar mig. Man skulle kunna säga att vi är en liten dysfunktionell familj. Momo! Kolla här på det. Nej då! Pannan! Rätt i pannan! Och när jag det gör jätteont. Jag satt in mig själv i skåpet. Ja, inte att... Oj! Ja, det tog det. Blev varmt i blomman. Momo, jag ser ut som en zombie. Oj, kommer jag. Kommer zombie. Kom. Fan också, Momo, jag missade. Åt mig var, jädra unge. Momo, jag missade. Vad många nycklar, Momo. Här var det många. Många nycklar. Många nycklar. Kolla på stjärtfenan då, Momo. Äj! Du, jag är e-sportproffs. Jag har dodgat mycket i mina dagar. Du dodgade den jättedumt. Momo, kolla här. Boom! Aj, aj, aj. Momo, varför ramlade du inte ner där? För jag ville inte ramla ner. Du har såna krav på mig. Aj. Momo, varför ramlade du inte ner där? Momo, du luktar... Jag vill inte ramla ner. Du borde... Vad i helvete? Vad hände där? Momo, jag ligger i bebisställning. Fosterställning. Det är väl din naturliga ställning. Nej. Vet du vad? Måste jag städa kläder? Nej, men hörru du, inte öppna dörren rätt i ansiktet på Momo, mig. Momo, hej! Jag blir ditt lilla as. Ja, jag står fast. Jag sitter fast, Momo. Det kommer lingonsylt ur mormor. Aj, varför det är min... det buggar här, Momo. Jag ramlar hela tiden. Aj. Som en fyra. Som en fyra faller du för mig. Oj, hej då, Momo. Nej! Jag ramlar ner ju. Momo, jag ramlar ut. Inte bra. Lilla men ta upp nyckeln, jävlar, när jag blir förbannad. Alltså, vad gör det här, Momo? Jag kan inte gå för en... Dumma nyckel vill inte plocka upp. Jag blir så arg, Momo. Du har vissa aggressionsproblem. Ja, det har han. Hallå? Skit också. Det är problem med det. Momo, vad är det nu då? Jag städar upp morfars gamla kläder. Nej, inte Momo. Varför får du så mycket liv här? Därför Momo är e-sportproffs, har jag ju sagt. När jag var ung spelade ett spel som heter Quake. Momo, kolla på den här bomben! As! Det brinner! Det nej! Jo. Nej! Ja, Momo! Momo brinner! Momo brinner! Momo så brinner! Så där har jag inte varit sen jag träffade din morfar första gången. Det har du inte, nej. Här, ta den här och ät! Momo! Ta den här och drick! Momo saknar livet! Momo har ont i huvudet! Boom! Nej! Oj! Aj! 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 Det är bebis! Det är du! Åh nej! Inte ut igen!
Varför flyger jag ut hela tiden? Oj, oj, oj. Mamma, jag har lagt mina piller. Mamma, det är så himla långt till nycklarna hela tiden. Nu måste jag ta och städa ditt rum, lille vän. Nej, inte städa mitt rum. Inte städa mitt Tommy rum. Och Annika. Mamma, inte... Aj, som fan. Jag kollar under sängen vad du har för tidningar där. Om min gubba hade slutat... Ja, min gubba hade slutat bugga hela jävla tiden. När det inte ska bugga så hade det varit väldigt bra spel, tack. Tycker du låter lite aggressiv? Ja, men vad fan? Hälften utan gångerna så ramlar jag utan att du ens är i närheten. Boom! Momo, sprutar du på mig nu? Det gjorde jag. Det är gammal morfars fis på burk. Fan också. Varför ligger jag och sprattlar, fan? För du är en sprattelgubbe. Ja, jag hatar den här gubben alltså. Kolla som jag sprattlar. Kolla som jag sprattlar. Sluta sprattla har jag sagt. Kolla på det där dumma barnet. Momo. Inte ut. Missade. Har jag berättat när jag spelade i fotbollslandslaget? Det var väl självaste fan var den här ungen. Ja, jag dödade inte henne tydligen. Ja, det här var ju roligt. Om min gubbe kan sluta sprattla när den gör... Jag ramlade ner för trappen där nere utan att den såg i närheten och så låg den i fosterställning och fucking... Nej, där nere. Du var inte så nära. Du var i två andra rum, för fan. Illa. Gott folk! Glöm inte att lämna en fet tumme upp. Kommentera, prenumerera och kika in i morgondagens avsnitt så ses vi där. Jajebula. Hej då! Hej då, lilla Whippy. Käften, mormor.